Ja, och vi kastar oss raskt vidare och nu står jag här med Alkadon och VD Sonny Mirborn. Så jag säger varsågod Sonny. Tack så mycket. Låt mig börja med att introducera mig själv. Sonny Myrborn heter jag. som sagt. Jag har varit på Alcadon i snart fyra år. Det har varit en väldigt intressant resa vilket de som följer våra rapporter kunnat se. självklart. Jag har också en historik från adtech, börsnoterad serieförvärvare. Det har varit ansvarig för ett antal bolag runt om i Europa. Jag har också varit vd för en, en norsk tillverkare i elinstallationsbranschen och en svensk distributör av maskinkabelmaterial. Sedan har jag jobbat med, med investeringar för ett svenskt investmentbolag och även varit strategikonsult för en amerikansk konsultfirma. Men låt oss börja med att prata lite om Alkadon. Vi grundades 1988 med fokus då på verksamhet i Sverige och Norge. Marknadsledande positioner, ledande positioner sedan 1995 skulle jag kunna säga, inom det vi kallar nätverksinfrastruktur. Vi har då varit med i utrullningen av 3G, 4G, bredband och i stort sett alla teknikskiften som har skett i vår bransch. Men vår bransch handlar om lite mer än de här stora, breda teknikskiftena och det ska jag prata lite mer om strax. Vi är börsnoterade sedan 2016. Sen dess har vi gjort en hel del förvärv. Ni kan se de uppräknade här. Det har varit bra, lönsamma förvärv. Vi köper normalt sett bolag med en lång historik av lojala kunder och hög lönsamhet inom nischer som vi kan. De ska helst jobba med precis samma sak som vi gör. Vi såg för tre år sedan att med det starka kunderbjudandet som vi har i vår bransch så kan vi ta med oss det utanför Norden och bestämde att vi ska göra förvärv utanför våra nuvarande hemmamarknader. Det var ungefär då jag började på bolaget och vi gjorde då en rad förvärv vi gick in på danska marknaden, tyska, belgiska och nu i augusti 2022 gick vi även in i Storbritannien och i Nederländerna. Och som sagt, det här är fina bolag. Vi har förvärvat med en lång historik och vi måste se att det finns tydliga synergier. Icke invasiva synergier säger vi, men samarbetssynergier mellan bolagen, vilket man ofta får om man är i precis samma bransch. Utöver det kan jag säga att vi har alltid tjänat pengar. Alltid uppvisat svarta siffror, god lönsamhet, alltid haft ett positivt kassaflöde varje år sedan 1988, faktiskt. Värt att nämna här också, om man ska prata kort om Alcaron är personalen. Över 15 av aktierna ägs av oss som arbetar för alkaron och det är spritt ganska rejält ut i organisationen. Folk på lagret, säljare i Tyskland, lagerarbetare i, i i Storbritannien också. Väldigt många människor har aktier och det är det bästa incitament som finns för att vara fullt ut engagerad i sin verksamhet och det är vi väldigt, väldigt stolta över. För att beskriva lite vad vi faktiskt gör så ska jag börja med att säga att våra produkter möjliggör överföring av data från punkt A till punkt B. Men det är produkter du normalt sett inte ser. Det är alltså fiber och kopparkabel som är bakom väggarna på fastigheter som den vi sitter i just nu. Det är fiberkabel som är under marken eh, under vattnet till exempel och saker man normalt sett inte lägger märke till till vardags. Vi delar upp det här i två delar. Det ena kallar vi FTTX eller Fiber to the X eh, som handlar egentligen om överföring av data mellan fastigheter, mellan områden eller mellan städer. Grunden här är då fiberkabel. Det är dukt eller plaströrssystem. Det är markskåp. Allting du behöver för en fiberutrullning som till exempel behövs för 4G eller bredband, till exempel. Men vi ska inte glömma den uppkoppling man behöver inomhus. Normalt sett så har man en fiberkabel som går under marken fram till en fastighet. Den går upp genom fastigheten och i källan finns det en fiberbox, till exempel som skickar vidare fiberanslutningen genom hela fastigheten och med hjälp av kopparkabel och nätverksuttag så når man ut till olika arbetsstationer. Det här kallas ett strukturerat kabelsystem. Det är en mängd komponenter där vi erbjuder kompletta system med fokus på premiummarknaden, så att säga. de lite dyrare systemen. Men i källaren på olika typer av kommersiella fastigheter för energibolag till exempel eller finansiella institutioner, banker, så har man små datacenter. Och Det har blivit en allt viktigare nisch för oss också. Där har vi också kompletta sortiment kring egentligen kopparkabeln och det man kallar MPO-system. Jag ska prata lite om vad som driver vår marknad. Vad påverkar oss framöver? Och först så ska vi prata om nätverksinfrastruktur överlag som innefattar egentligen allt vi håller på med. En ganska bred nisch. Och där är det ökade mängder av data som påverkar mest. Alla vill streama filmer hemifrån, man vill arbeta hemifrån. Man vill avnjuta effekterna av internet of Things och fler uppkopplade komponenter. till exempel. Det kräver enorma mängder med data och det ökar med 35-50 per år. Ganska rejäla ökningar. Med ökade mängder data så behöver man även lagringskapacitet och det är då datacenter. Jätteviktigt område för oss som växer ganska kraftigt var bara 2-3 av vår omsättning för fyra år sedan. Idag är det närmare 16 av omsättningen. Och vi fokuserar på de jättesmå datacentren. Inte de här stora som Amazon och Google och de tar fram, till exempel. Men om vi pratar om fibernät eller FTX så är det oftast bredband, som också kallas fiber to the home. som många pratar om, en bredbandsutrullning. Här ser ni bredbandspenetrationen på flera marknader, varav vi finns i de röda. Sverige är en väldigt mogen marknad. Det känns som att nästan alla har bredband i Sverige. till exempel. Men över 30 av investeringarna återstår för att nå regeringens bredbandsmål till 2025. Det är ganska mycket. Och det är dessutom ett rörligt mål. Vi har befolkningstillväxt, teknologisk utveckling och ökade mängder data som gör att det här är ett rörligt mål kontinuerligt. Och om vi tittar på de sex snabbast växande marknaderna inom bredband idag i Europa så finns vi på tre av de här marknaderna och vi är ganska nyligen etablerade på dem. Det här är något som vi har gjort med avsikt för att kunna förbättra vår organiska tillväxtstruktur. Och det här är marknader som uppvisar en extremt hög tillväxt där vi också har vunnit ett antal intressanta större kundavtal de sista åren. Det finns också en trend att man stänger ner kopparnät och byter ut koppar mot fiber i länder. Det är bland annat för att fiber när man byter ut koppar mot fiber så minskar man koldioxidutsläpp med ungefär 88 eller upp till 88 Så Det är ganska starkt incitament för både företag och regeringar att se till att det här sker. Och När det gäller 5G ska vi inte glömma, det är nästa teknologiska skeende i vår bransch så är räckvidden i varje antenn eller basstation väsentligt kortare. Än vad det var med 4G. Så du behöver väldigt många antenner eller basstationer för att verkligen nå ut. Och varje basstation behöver fiber. Så trådlöst behöver alltså fiber. Jämför du då 5G med 4G eller bredband så behöver du 2 till 16 gånger mer fiber. Det är enorma mängder fiber som behövs när 5G lanseras fullt ut. Och Där ligger vi långt, långt efter i Europa idag. Så ska Vi inte glömma inomhustäckning. 80 av bandbredden sker inomhus. Jätteviktigt område för oss när man har de här strukturerade kabelsystemen som ser till att vi, vi har en, en uppkoppling när vi är inomhus i alla typer av fastigheter. För att prata lite kort om vår affärsmodell. Vi är fokuserade på att utveckla egna system och produkter anpassade lokalt till våra kunder. Det ger oss en viss unikitet gentemot våra kunder där vi tar fram produkter tillsammans med dem. Men en stor del av vår verksamhet är det man kallar professionell distribution. Det innebär att vi representerar globalt ledande tillverkare inom vår nisch och representerar dem på våra marknader. När man gör det och har till exempel som vi har sju åtta tillverkare inom fiberkabel som vi representerar, då ser man till att man inte missar någon teknologisk utveckling och att man alltid ligger i framkant och man minskar risken i affären. Så en väldigt fin mix som jag tycker skapar en väldigt fin affärsmodell för oss. Tittar man då på vilka som är våra konkurrenter framför allt så är det dels distributörer, ofta små distributörer som finns på en geografisk marknad. Man representerar två och tre Eh, globala tillverkare, kanske på sin geografiska marknad. Smalt produktutbud, men väldigt duktiga på det de gör. Vi har också stora eh, återförsäljare, eller grossister. Elgrossister som Sunepar till exempel, och Solar. Jätteduktiga på att flytta produkter från A till B. Logistikaktörer som gör det jättebra, med ett enormt sortiment. Men man är inte lika fokuserad som vi är på en nisch. Och sedan har vi några aktörer som Amedis och ETC Group som tillsammans med oss eh, verkar på den europeiska marknaden och är med och konsoliderar via förvärv den europeiska marknaden. Några av våra kunder känner ni säkert igen. Välkända bolag. Vi arbetar mot både slutkunder som datacenter och operatörer som Telia och Trule till exempel, men också de här grossisterna som köper produkter och specialkompetens från oss. Men den genomsnittliga kunden för oss. Det är en liten till medelstor installatör med kanske 20 till 30 anställda och vi har över 2000 kunder idag. Det är väl, vår försäljning är väldigt spridd på många, många kunder och över 90 av våra kunder har köpt produkter eller system av oss regelbundet i mer än 10 år. Så det är en väldigt lojal kund, kundkrets vi har. Vår Q4 var. Vår bästa kvartal någonsin, faktiskt. Väldigt bra utveckling. Det jag vill lyfta fram är kanske vår organiska Proforma tillväxt där vi tillsammans med det här större förvärvet i Storbritannien som vi gjorde växte rejält, med 23 organiskt. Vi har även utvecklat vinsten rejält, så den har nästan fördubblats jämfört med föregående år. Vi ser även stabila marginaler och ser att vi har ett positivt kassaflöde. En sak vi inte är nöjda med är att vi binder för mycket kapital i kvartalet. har delvis att göra med att de här störningarna i försörjningskedjorna, de pågår fortfarande, men de är inte lika problematiska som de var under, under pandemin eller i början av konflikten i Ukraina till exempel. Det börjar se bättre ut. Sedan har vi då en stark underliggande marknadstillväxt och tillväxt för Alkadon på flera marknader, vilket har gjort att vi är tvungna att bygga upp rörelsekapitalet en del. I övrigt så har vi en stabil finansiell position och ett bra kassaflöde. skulle jag säga. Några saker som är värda att lyfta upp här är att vi har startat igång processen med att lista oss på, på huvudlistan. Vi uppfyller redan de, de uh, huvudkraven. Så att säga. Vi rapporterar redan idag enligt IFRS. Vi har kommit långt på vägen. Men vi startar den processen på allvar i, i år. egentligen. Vi tog även ett större avtal över fem år, värt 16 miljoner euro med fiberklar i Belgien. Det här var själva syftet med vårt, senaste, eller vårt förförra förvärv i Belgien där vi blev tillfrågade av en större kund, vilket då var fiberklar, om inte vi kunde etablera oss i Belgien och utgöra ett komplement till deras nuvarande leverantör. Då hade man sett vilket sortiment vi lanserat till exempel i, i Tyskland, och i Danmark och i Sverige. Annars så tycker jag att vi har visat under året att vi kan föra vidare de kostnadsökningar vi har haft. tog lite längre tid än vad det brukar. Normalt sett så brukar det ta oss en till två månader, ibland tre månader innan vi lyckas föra vidare kostnadsökningar. I år tog det några fler månader än så, mycket på grund av att valutan också utvecklades kontinuerligt negativt. Men vi lyckades under Q4 och förbättrade då våra bruttomarginaler organiskt också. Stark tillväxt på flera marknader, bland annat i Benelux med 55 i UK det här är inte i lokal valuta. I lokal valuta var det 35 Men det är väldigt stark tillväxt för oss. I Tyskland växte vi också från låga nivåer med 36 Och Även i Sverige, då som är en relativt mogen marknad, växte vi med 17 vilket vi är väldigt glada över. Så att man kan väl avslutningsvis säga att det var ett bra kvartal för oss. Vi är väldigt nöjda. I... I september så lanserade vi lite mer långsiktiga mål. Årliga mål där vi ska växa med 20 Vi ska ha en marginal på över 10 Och fick då frågan är det här rimliga mål. Och vi visade under den här kapitalmarknadsdagen att vare sig du tittar sedan 2015 eller 2019 så har vi överträffat tillväxtmålen. Här ser ni sen 2015 att vi har haft en tillväxt på 45 Det är alltså organisk plus förvärvad tillväxt. Det har inte varit ett problem. När det gäller ebita marginalen så har vi på alla mogna marknader så ligger vi generellt sett en bra bit över 10 procent. Men på de här marknaderna i kraftig tillväxt, där ligger vi under en transitionsperiod oftast lägre än 10 procent innan man lyckas bygga upp organisationen och få full skaleffekt på den här tillväxten helt enkelt. Ska jag sammanfatta det här varför jag tycker att Alcadon är ett intressant bolag så ska jag säga att vi det är en väldigt intressant marknad. Det finns en underliggande tillväxt som är hög och den lär inte förändras nästkommande 15-20 åren. Den lär fortsätta vara hög. Vi har också marknadsledande positioner i premiumsegmentet och vi gör väldigt bra förvärv. tycker Vi har kunnat bevisa att de sista sex förvärven vi har gjort har varit värdearderande och har verkligen tillfört något till koncernen och ökat vår lönsamhet. Jag ser också att vi har lojala kunder. Vi har en affärsmodell som fungerar. Men kanske framför allt så har vi en europeisk agenda och den resan har egentligen precis startat. Vi har sagt att det ska finnas på minst åtta marknader. då finns vi på sju. Vi har gjort det lite snabbare än vad vi har tänkt, men det finns otroligt många intressanta förvärv för oss att göra. Vi har många kunder på marknader där vi inte finns idag som kommer till oss och ber oss att etablera oss i marknaden. Och Det gäller både när det gäller kabelsystem för fastigheter och bredbandsutrullningar. Eh, Man är intresserad av Alkadon som partner och det tycker jag är väldigt, väldigt positivt. Med det säger jag tack för att ni har valt att lyssna. Stort tack för det Sonny, en applåd. Tack. Jaha du, det var glada miner på Alkadon låter det som. Det kan man säga. Ja. Vi, är, vi är ganska nöjda. Ja, jag ser det på ditt leende. Varför är det intressant för dig att stå och prata med de här investerarna idag? Jag tycker det är intressant för att oftast når vi ut till institutioner. Spiltan är vår största ägare, till exempel. Vi har Andra AP-fonden inne, konsensus, ribbskottet. Det är ganska välkända långsiktiga investerare. Men vi vill nå ut till privatinvesterare som inte ser oss. Vi är ju ganska anonyma. Vi har ju branschkollegor som Hexatronic med mera som syns väldigt väl, men vi som svenskt bolag i grunden har en väldigt fin produktflora inom det här och en lång erfarenhet, så vi har något att erbjuda våra kunder som vi tycker att investerarna borde känna till. Det var intressant att du nämnde Spiltan först. Här. Jag tänker det måste ju vara en stämpel som är mycket värd just nu. De investerar i sånt som ska vara <laughs> stabilt värde genom konjunkturcykler. Vad tänker du? Jo, men absolut, man pratar med Spiltan. Så de beskrivs ju oftast lite som Warren Buffett i Norden och vi gillar den typen av investerare. Man har ett väldigt långsiktigt perspektiv. Man tror på oss. Man har träffat väldigt många i personalen och man ser till att göra sin research innan man går in i ett bolag, så att det är en kvalitetsstämpel. Samma med Andra AP-fonden. De går inte in i vad som helst, man, man man gör sin DD innan så att säga. Mm. Men när man sitter nu på de här stolarna i den här lokalen, det är, inte bara, det är inte jättekul att vara investerare och titta på sina innehav just nu. Varför ska man gå in i er just nu då? Jag kan sätta till de här kurserna. Om man ska prata det relativt tillväxtförväntningarna som finns på Alkadon så är det här väl ett väldigt bra tillfälle att gå in. Men vi har ju personal som har köpt aktier i Alkadon på en bra bit över 100 kronor per aktie som tyckte att det var väldigt attraktivt. Nu tror jag att idag är den väl under 60 till och med. Så att Det är väl ett bra läge, så sätt. men jag tycker att man ska se på det långsiktigt. Vi ska mm. växa i många år framöver. Ja, Du säger det. Och När man går in då i en, en lågkonjunktur, hur påverkas ni? Man kan väl säga att inget bolag är konjunkturokänsligt helt. Vi kan också påverkas av högre räntor genom att vissa kunder drar ut på projekt med mera. Men den här nätverksinfrastrukturen den måste byggas ut. Och det gäller även fastigheter. Under pandemin i vissa länder så såg vi att många fastighetsägare drog ut på de här investeringarna. Men till slut så måste de komma och då blir det lite catch-up-effekt. Så att nu ser vi efter pandemin så finns det ett kraftigt investeringsbehov där. Så jag skulle säga absolut, vi kan och har påverkats även under Q4. Men långsiktigt så är inte konjunktur upp och nedgångar vårt största problem om man säger så. Nej. Och Du sa också Q4 kanon, ni är nöjda, det gick otroligt bra. Eh, vad är er största utmaning just nu? Att hitta personal, faktiskt. speciellt på tillväxtmarknaden. I Tyskland till exempel otroligt svårt att fylla kvoten av personal som vi behöver och vi är också lite eh, kräsna. Det är lite som att komma in i en familj. Vi är fortfarande ett litet bolag och varje enskilt land är ännu mindre bolag egentligen. Så det är viktigt för oss att vi gör rätt rekryteringar och det har varit väldigt, väldigt tufft. Och eh, Tyskland har ju också kallat sig ett digitalt u-land, så jag vet inte riktigt. Eh... <laughs> Det, det gäller flera länder vi är på. Belgien ligger ännu längre efter ja. ska säga, så att det är ju en enorm fiberutrullning. Ja. I är det därför marknaden. de är kanonmarknader för er? Absolut, mm. absolut. Det är där vi kan förändra hela vår organiska tillväxtstruktur genom att etablera oss där mm. faktiskt. Och är det en kvalitets... Eller ja, nu lägger jag orden i munnen på dig, men att vara ett svenskt bolag som går in på på de här marknaderna för det är med sig någonting positivt? Har vi liksom en bra stämpel i er bransch? Eller hur ser det, ut? Ja, men det kan det göra, fast det är mer bolagsspecifikt än att man kommer från ett speciellt land, utan det är så pass stor insikt har kunderna att de, de tittar väldigt mycket på vilka lösningar man har. Men det är väldigt lösningsorienterat. Vi har mycket kinesiska konkurren konkurrenter till exempel som säljer mycket på pris. Det är bara bra för oss för att då upptäcker kunderna att slut att nej, men, köper vi kompletta system med hög kvalitet så tjänar man på det i längden. Mm, mm. Och jag tänker, ni blev nästan indragna där på Benelux-marknaden säger du, att det kund bad er att komma. Men hur stor är ansatsen att gå in på en ny marknad för er? Det beror på. Att hitta rätt bolag att förvärva kan ju vara tufft. Och vi får oftast leta väldigt länge. I Belgien fanns det faktiskt bara tre bolag att förvärva, så där hade vi inte mycket att välja på. Och det var två av dem som var villiga att fortsätta förhandla med oss, och vi valde det bästa av dem. så att, Det är inte alltid man har hur mycket valmöjligheter som helst, men med det konceptet vi har så kan vi gå in och också förändra ett bolag till det bättre. Men med det sagt, vi köper lönsamma bolag som alltid har tjänat pengar, så man har en väldigt bra stabil grund att stå på. Mm. Och det här med förvärv, är ni liksom inne och tittar kontinuerligt nu? Är ni liksom i... Ja, absolut. Här, grejer. Vi, när man jobbar med förvärv så måste man ha en kontinuerlig pipeline kan man säga. Och vi, vi har idag en, en pipeline med kanske bolag som totalt sett omsätter en miljard eh, och den förändras kontinuerligt. Någon försvinner som förvärvsobjekt och nya tillkommer. Men vi jobbar kontinuerligt med det. Med, med det sagt, vi är väldigt få som jobbar med förvärv, eh, utan när vi väl hittar ett intressant förvärv, då involverar vi hela organisationen och de som ska sedan arbeta med bolaget. Och vad känner ni nu? då? Är det läge att liksom bromsa in det här med förvärv eller är det snarare kö uppläge och nu kör vi. Jag skulle säga att det förändras inte eh, när konjunkturen förändras, utan det är samma marknad hela tiden. Bolag i vår bransch går generellt sett väldigt bra så att de varken priset på bolaget eller viljan att sälja påverkas nämnvärt av att konjunkturen förändras. Mm -hmm. Och jag tänker har ni nu när ändå ni säger liksom det tuffa på för er och så, men har ni ändrat er strategi på något sätt nu när vi går in i sämre tider för de flesta? Nej, vår strategi, Nej. Den, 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 den ligger fast. Vi har ju också en plan att vi ska finnas inom samtliga affärsområden på varje geografisk marknad. Ibland får det ta lite längre tid, men, men det är våran vision och våran bild helt enkelt. Mm. Och jag tänker också fråga dig. När du kommer till jobbet här imorgon, sätter dig vid skrivbordet, vad kavlar du upp ärmarna och tar tur med då? Oj, eh, när jag kommer till jobbet imorgon så är jag i Storbritannien faktiskt. Då ska jag hålla en presentation för våra brittiska kollegor om hur man arbetar med kapitalbindning. Eh, det låter lite specifikt, men, men det är lite så när ett nytt bolag kommer in i koncernen så måste man fokusera på att utbilda dem i vårt sätt att tänka hur man arbetar med, med kapitalbindning och lära känna koncernen helt enkelt. Du får delegera lite också Sonny, tror jag. Det låter ja. som ni har mycket på ert bord. Stort tack! Jättespännande att höra. Lycka till framåt. Ös på! Tack så mycket!